1368 eller 1347. Beräkna f av 5 svarar med heltal. Ska vi ta a där nu då? Har vi f av x är lika med 42,5 multiplicerar med x och får till 1,5. Så har vi f av x, det ska vara 42,5 multiplicerar med 5, x blev f av 5, det ska det vara där. Vi löser ju f av 5, precis. X blev 5, så 1,5 där. Så har vi ungefär. Min räknare där, 42,5 multiplicerar med 5 upphöjt till 1,5. Så har vi 475. Cirka. Så vi tar b, f av x är lika med detsamma, 42,5 multiplicerar med 1,5 upphöjt till x. Så f av 5 är lika med 42,5 multiplicerar med 1,5 upphöjt till 5. Så de bytte platsen där. Så får vi multiplicera med 1,5 upphöjt till 5. Så har vi 300, ungefär 323.